De flesta i det här landet skaffar 2 till 3 barn. Jag har 9. Det här är mitt liv. Hej, välkommen tillbaka. Nu är vi hemma här och det har gått en period efter förlossningen. Och vi är hemma med Enoch. Han växer, han äter ganska mycket. Det som känns skönt är att jag kan göra lite mer saker än vad jag kunde göra då precis när jag var gravid. Min mamma åkte hem för några dagar sedan. Så jag har bara varit med och barnen. Och Moses är också borta. Några veckor efter man har fått barn, efter förlossningen, så brukar man ha tid hos barnmorska på mödravårdscentralen. Om preventivmedel till exempel. Alltså preventivmedel jag har haft förut har varit p-piller, spiral och sen har jag haft minipiller. Hormonspirallerna har jag alltid känt, eller jag har haft biverkningar från dem. Att jag mått illa och kanske gått ner i vikt jättemycket eller gått upp i vikt. Men att man inte, eller jag har inte känt mig som jag brukar när jag har haft dem. Det är därför det är bra att jag kan prova någonting annat. Jag ska se vad som finns också. Sterilisera mig, det är någonting jag måste prata om. Hur det funkar och hur det går till. Det kan också vara skönt att slippa tänka på alla de här grejerna. Jag tror det räcker med dina barn. Det är ganska mycket som det är redan. Jag är född och uppväxt i Uganda. Och fram tills jag blev 17 år så bodde vi i Entebbe. Pappa jobbade som myndighetsman. Och han ägde 2 butiker. Och den ena jobbade mamma i. Men han blev mördad någon kväll när han var ute. Så han kom aldrig tillbaka. Så mamma blev kvar med, vi var 7 syskon. Eller 7 tillsammans. Jag hade 6 syskon, men den ena dog också lite senare. När det var krig i Uganda så dog hon var 5 år. Vi hade det ganska bra ekonomiskt. Men saker började förändras så pengarna började bli mindre eller minska. Och butiken, det gick inte så bra med själva butiken längre. Så mamma var tvungen att flytta till Sverige. Så hon hamnade i Sverige med min äldre bror. Och min äldre syster och min yngre bror hamnade i Nairobi, Kenya. Så de var där för 2 år. Och jag och min lilla syster stannade hemma själva. Och min syster var då kanske 12 år. Och jag var 15. Så jag fick ta hand om själva butiken och hela stora hemmet själva. Det var på den tiden ungefär när jag blev ihop med en kille. Alltså som jag kallade min pojkvän då. Under den tiden visste jag inte så mycket om preventivmedel. Det fanns inte heller så mycket information i samhället. Man kanske kunde prata lite mer, eller höra från äldre barn. Alltså när de pratar med varandra, vad de har gjort, hur de har gjort. Och mycket fick jag lära mig också från killen som jag var ihop med. Han var ju äldre än mig 4 år. Under den tiden så hann jag blev gravid 2 gånger. Första gången jag visste inte ens att jag var det, men jag sa det till killen. Jag hade precis fått min menstruation och så försvann den. Själva menstruationen när det kom, jag visste inte vad det var. Mamma var inte där och hade ingen uppfråga. Så jag berättade för killen att jag kanske var gravid. Jag visste att man blev gravid när man var ihop med någon. Det är så mycket visste jag. Han hade en tjejkompis som var äldre än mig. Som tog oss till en läkare. Det var ju så också att det är olagligt att göra abort. Så vi skulle till den här läkaren i smyg. Så vi kom dit till kliniken och han fick ge mig en spruta. Och han bara så, gå hem. Så jag visste inte vad skulle hända sen efter det. Och det hände flera timmar efter, om inte någon dagen efter. Jag började få jätteont hemma. Jag visste inte vad det var. Jag var ensam, min lilla syster var hemma, men jag såg inte till henne att komma in i rummet. Så jag såg till henne jag gick och bara låg mig. Så jag hade så ont, fruktansvärt ont. Jag började blöda jättemycket. Och sen till slut såg jag att fostret kom ut. Och det var en död faktiskt. Och jag mådde dåligt, jättedåligt. Och båda
fysiskt och mentalt också efteråt. Tänkte oj, vad har jag nu gjort? Och jag var ensam och visste inte vad jag skulle göra. Och när min kille kom hem, eller kom till oss då, på kvällen. Jag berättade att jag håller på att bli, eller det kanske var till och med dagen efter. Han var inte där, jag kände mig så ensam. Och det var faktiskt, det var jättejobbigt. Jag kommer ihåg att min här bror kom från någonstans. Jag berättade för honom vad som hade hänt. Och han hjälpte mig bara att rensa, göra rent hela rummet och allting. Men jag gick aldrig tillbaka till den här kliniken. Jag vet inte hur min kropp läktes. Men tiden gick och sen blev jag frisk igen. Och när killen kom tillbaka, jag berättade för honom vad som hände. Jag vet inte hur han tog det. Han var inte där, han såg aldrig vad som hände. Men vi var fortfarande ihop. Så jag lyckades bli gravid igen några månader senare efter det. Den andra aborten gick jättefort. Jag vet inte vad de gav mig. Det var nog tabletter. Och det hade inte hunnit växa. Alltså fostret. För det såg jag inte. Det var ju bara blod, det såg jag. Kommer jag ihåg. Jag blödde jättemycket, men det var inte som första gången. Och sen reste vi till Sverige. Efter några veckor, eller några månader. Och då hade jag blivit gravid igen. Med samma kille. Och jag kommer ihåg att sista precis innan vi tog flyget. Då sa han till mig, snälla glöm inte mig när du kommer dit. Jag tog det till mig väldigt starkt. Så jag kom på, jag ska inte glömma min pojkvän. Så när jag kom hit och blev 18 år. Skaffade jag jobb, första jobbet. Och sen tog jag hit honom. Jag tror att det har förändrats en hel del från och med när jag var tonåren i Uganda. Det här med sexuell upplysning och samlevnadsfrågor. Jag tror dagens ungdomar kanske har tillgång till information på ett annat sätt än vad vi hade. Och det här beror också på vilket samhälle man bor i. Bor man på landsbygden, det är fortfarande mycket mer som det var. Som det såg ut när jag bodde i en Tibet-stad på den tiden. För att man har inte tillgång till exempel till informationen som finns på internet. Själva att prata om sex och preventivmedel och en sak som menstruation är också tabu i samhället. Att folk pratar inte öppet om sådana saker. Jag kommer ihåg också på min tid att jag fick aldrig prata med någon om det. Jag bara kom på att okej, nu behöver ju någon trosskyd och man hittar på egna trosskyd. Man kan göra från egna gamla trosor som man tvättar och det har med pengar att göra. Har man inte pengar kan man inte köpa. Så det är skamligt att prata om sådana saker. Och hur just kroppen fungerar. Många ungdomar kanske inte ens vet hur ens kropp fungerar. Men många tjejer går minst om skolan eller skolgång. Kanske missar prov i skolan för att de har menstruation och de kan inte komma till skolan sådär. Utan skydd till exempel. Det är sånt här samhällsproblem faktiskt. Jag brukar tänka medvetet att jag ska prata om sånt med barnen. Och ibland det går ju så ner i åldern att man tänker att det är kanske den som är 18 vi ska prata med eller 16. Men sen man upptäcker att de som är 9, 10, till och med 5. Man ska kunna prata om dem. För att det är en naturlig grej. Man tänker, man pratar så här, eller de säger så här. Du är kär i den person. Även från dagisålder. Så som förälder man ska kunna ägna lite mer tid och prata om sådana saker. Jag har suttit och berättat och pratat om hur jag haft det. Mina erfarenheter som kvinna, som mamma och som härstammar från ett annat samhälle. Min historia visar ju, eller ett exempel på hur många andra kvinnor kan ha det. Det får mig att tänka på vilket sätt jag skulle kunna hjälpa andra kvinnor som kanske har haft det som jag har haft. Gå igenom samma saker som jag har gått igenom. En dröm som jag har är att starta en kvinnocenter. Där kvinnor kan komma fysiskt. Med frågor, bekymmer och funderingar kring sådana frågor. Nu tar jag en liten paus på det här bloggandet. Jag passar på att tacka er som har tittat och lyssnat. Och vi ses nog snart igen. Bye bye. Bye bye. Ja.
Hey, it's okay. It's okay.